Emma. Henrik. Och vad är då Parapep? Det är digital träning som gör att vi kan träna tillsammans. Och kan ni inte träna med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand och träna då. Och Parapep är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen och det är ett samarbete med Sigma. Men vi drar igång. Är ni redo? Jag hoppas ni är redo. Då ska vi börja med att dra upp axlarna mot hakan. Och så släpper vi ner. En gång till. Dra upp. Och släppa ner. Skaka loss kroppen. En gång till. Upp. Och släpp ner. Så, vi ska börja med att värma upp våra armar och axlar. Så vi ska börja med att simma lite bröstsim. Så vi låtsas att vi är ute i vattnet och simmar. Och varför är det då viktigt att träna? Har du något bra förslag, Eva? För att man mår bättre. Ja. Och vi kommer att hålla på i cirka 15 minuter. Så det är bara att haka på oss, vars ni än är. Och ni får jättegärna dela det här klippet så att det sprids åt fler och reda på att vi kör. Ni får även kommentera om ni har tränat idag, om ni tränar nu. Om ni har några frågor till oss. Bra, vi ska simma lite ryggsim också. En arm i taget. Så vi kör parapetgympa. Det är bara att haka på oss och träna. Och kan ni inte träna med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand. Så ni får jättegärna. Ni vet hela delar här och vi har hela 25 stycken med oss just nu. Hoppas ni hakar på oss och tränar. För vi mår ju så bra att träna. Så jag kollar på min fusklapp. Lite till, kör vi lite ryggsim. Börja med att få igång rörlighet och värme i kroppen. Snyggt, vi stannar upp där. Då ska vi gå ett steg åt sidan. Så går vi tillbaka till mitten igen. Och så tar vi ett steg framåt. Tar ett steg bakåt. Ett steg åt andra sidan. Och mitten. Så jag tar ett steg åt sidan så går vi åt det här hållet. Snyggt. Tillbaka till mitten igen. Tar ett steg framåt. Och bakåt. Och sidan. Snyggt. Mitten igen. Andra sidan. Och mitten. Och framåt. Och bakåt. Och sidan. Och mitten. Och sidan. Och mitten igen. Och framåt. Måste vi tänka lite grann också. Och bakåt. Och sidan. Och mitten. Och en gång till. Sidan. Mitten. Framåt. Och bakåt. Och sidan. Och mitten igen. Snyggt, vi stannar till lite där. Sätter händerna på höfterna. Så jobbar vi en rund cirkel. Får vi igång våra höfter så vi kan twista loss sen. Det är bra, nu brukar det knaka lite grann. Det är bra. Vi byter håll. Snurrar åt andra hållet. Så vi kör just nu parapepgympa, digital träning så vi kan träna tillsammans. Nu ringer det här inne. Vi stannar till och vi stretchar insida lår så vi gungar lite grann. Den som brukar vara så himla härlig. Vad du brukar säga, Eva? Man vet att man lever. Snyggt, vi byter håll. Känner på andra sidan. Det här tog det lite mer för mig. Ni får jättegärna kommentera här i kommentarsfältet. Det är de bästa träningstips. Eller om ni hakar på och tränar med oss just nu. Och vi byter sida. Och självklart får ni jättegärna dela det här klippet så det sprids. Och det som är mitt för i år är att vi kör varannan måndag. Vi byter sida. Andra sidan också. Och Kari är med och kikar på oss. Han körde vilodag idag. Efter gårdagens dubbla pass här i Östersund. Med oss.
Du kan köra lite rörlighet med oss, Kari. Det är bara gott för kroppen, eller hur? Ja. Bra, vi kommer upp. Då ska vi luta lite framåt. Sen drar vi tillbaka, så vi drar ihop skulderbladen. Luta framåt. Och så drar vi bak. Fram. Och dra bak. Snyggt. Nej, bra. Vi sträcker ut så långt vi kommer. Och så drar vi tillbaka skulderbladen. Snyggt jobbat. Några del. Det är bra, kom igen. Sträck ut. Några del, bra jobbat. Snyggt. Då vi kör perfekt gympa med några nya som har kommit. Mitt uppe i uppvärmningen, lite rörlighet. Sträcker ut och drar ihop. Ja, det räcker där. Vi ska kicka i rumpan. Ett ben i taget. Snyggt. Då går vi igång benen också. Vi har 19 stycken med oss live. Och det finns någon som hakar på oss. Bra, vi lägger på ett litet klapp tycker jag. Snyggt. Stampar vi igång den här måndagen. Träning i eftermiddagen. Shake loss. Vem vet, kanske kommer Eva bjuda på en liten sång. Inte idag. Inte idag. Det tar vi till jul. Det tar vi till jul. Då har vi någonting att se fram emot. Snyggt, och vi twistar också. Går vi igång. Lite puls. Bra. Dansa loss hur man vill. Kan lägga på armarna också. Snyggt. Nina Rusten är med och kör med oss idag. Härligt. Hoppas du svänger loss med oss. Bra, vi stannar till där. Är ni varma? Ja. Bra, jag med. Vi ska köra lite knäböj som vi brukar göra. Vi ska sätta händerna på låren, så går vi ner. Och så sträcker vi på oss. Och ner. Och sträck. Ska vi tänka att vi har en fin stor guldmedalj som vi vill visa upp för hela världen när vi går ner. Precis, snyggt. Det är bra, nu ska man känna lite i benen. Låren till. Upp och ner. Snyggt. Två del. Och en del. Snyggt. Vi ska boxa lite grann, så vi boxar snett framför oss. Vrida lite på. Precis på kroppen när du boxas. Bra. Kom igen. Få armarna jobba lite. Snyggt. Låtsas vi är Rocky. Boxas. Så vi kör lite parallellgympa nu om det är de nya som har kommit. Boxas lite grann. Det bara haka på oss. Ingen fara. Om ni inte hakar på. Det här klippet kommer sparas ner så ni kan kolla på det efterhand. Så ni kan slå på det när ni vill. Och har tid. Håller på cirka en kvart. Snyggt! Vi ska köra lite benböj igen. Kör två vanliga, vi bara går ner. Och upp. Och ner. Och upp. Och nu när vi går ner så kommer vi gunga till lite grann. Så vi går ner. Och så gungar vi upp. Samma sak igen. Går ner. Gungar till. Och upp. Snyggt! Gunga till. Och vi tänker på att visa den här fina guldmedaljen igen. Bra! Snyggt jobbat, kom igen. Några till, gungar vi till. Ska benen få känna att de lever, eller hur? Ja.
kör vi två till. Och en sista. Snyggt! Jobbar vi underifrån med våra boxningar. Så här kan vi böja lite på benen om vi vill. Kommer vi lite djupare och så jobbar vi upp. Upp. Vi visar upp våra armar. Spänner biceps. Snyggt! Var det Lina eller Nina? Lina, hon var sjuk, men hon kommer vara med när hon är frisk igen. Det är bra. Vila dig i form. Så du bara kolla på de här klippen sen när du frisknar till. Några till. Boxar vi. Kom igen. Två till. En. Och två. Snyggt. Sista benböjen nu. Vi är två vanliga. Bara rakt ner. Och upp. Och en till. Ner och upp. Och nu kommer vi gå ner. Och så håller vi där. Tills jag säger till. Och så går vi upp. Och så går vi ner. Och håller. Kan vi tänka att vi står i utförs slalom. Utförsåkning. Precis. Och så går vi upp. Och så går vi ner. Och håller. Utför. Kan vi låta att vi åker lite slalom. Kan stå här nere. Vicka lite på rumpan. Ta käpp efter käpp. Och så kommer vi upp. En gång till. Kom igen. Håller vi. Vicka lite på rumpan. Bränner i mina ben. Bränner i era. Ja. Vi kommer upp. En sista gång. Och ner. Och så kör vi slalom. Käpp efter käpp. Kom igen. Lite till. Lite till. Bra. Och så kommer vi upp. Snyggt! Boxningen åt sidan. Det är bra, kom igen. Några sekunder till nu. Så vi är snett åt sidan, så vi krokar. Snyggt, så. Det är bra jobbat. Några till, kom igen. Bra Eva, bra Inge. Bra jobbat, ni som kikar på också. Snyggt! Då ska vi jogga på stället. Sista sekunderna nu. Bra! Framåt. Djupa andetag. In och ut. Och ska man ta bakåt bara. Så. Då var vi klara för idag. Superbra jobbat. Tappade bort vad jag skulle säga. Bra jobbat för idag. Och vi är tillbaka sen om 2 veckor igen. Så vi kommer köra nu varannan måndag. Och vill ni se på mera klipp, då kan ni gå in på Parapep på YouTube, så finns det ännu längre avsnitt och mer träningsfilmer. Men tack för oss för idag, så ses vi om 2 veckor, 4:00 på måndag. Hejdå!